Hallå vänner. Yes, jag kör lite live här. Fredag. Happy Friday. Härligt. Veckan har gått mot sitt slut. Ja, jag kör lite så här spontan video som jag har sagt förut. När tillfälle ges helt enkelt. Och ja, fredagar, då brukar jag sitta och ta igen mig och svara mejl. Eller det gör jag varenda dag, men idag så var det lite extra och så, ja. Det är lite planering nu med kommande installationer. Boken här är, ja, den börjar fyllas på och det är jättekul. Men det handlar om planering inför installationer och ja, man behöver ha grejer hemma ifall man går på patrull och så vidare. Allt från kablar till you name it. Så är det. Men jag tänkte skulle ta en liten live så här på fredagen och får vi se om det är någon som har tid och ser att det är live just nu. Jag vet inte om ni ser, men det börjar ju, jag ska se här, jag håller på att fippla lite här medan jag pratar bara för att se om saker och ting har blivit dit. Så att jag taggade 2 saker. Jo, jag ser att de är taggade där. Bra. Det är ju så. Jag märker nu att folk börjar fixa lite med husbilar. Det är ju självklart. Det är ju liksom vår och man börjar ställa på bilar och man har ju sett fram emot det. Så nu håller man på att pyssla lite. Och det är jättekul och det märker jag. För att folk börjar fråga lite mera om saker. Och speciellt som jag har taggat i den här videon, eller liven då, DC-DC-laddare. Det är många som uppdaterar till litiumbatteri och jag rekommenderar att installera då DC-DC-laddare för att avlasta generatorn. För att ha med ett djupt urladdat litiumbatteri så är det så låg impedans som det heter, motstånd, så att den suger så mycket energi när den är urladdad så att generatorn får gå på högtryck. Och för att avlasta generatorn då så monterar man och installerar man en DC-DC-laddare då. Och jag har ju märkt, det är många som har handlat nu och det som jag gjorde med just den här biten, för jag vet ju själv hur det är när man ska göra en installation. Ja, då ska man handla en produkt där, och sen ska man ha installationskablar där, en säkring där. Vad är det mer som behövs? Ja, installationsmaterial. Så jag satte ihop då ett installationskit som är taggat här. Så man kan köpa ifrån oss då både installationskittet och produkten så att allting kommer hem på en gång. Så slipper man hålla på och leta vart ska jag hitta det och så vidare. Samt så har jag gjort också en lätt beskrivning steg för steg, vilket som jag skickar med DC-DC-ladden om ni köper hos oss då. En steg för steg beskrivning hur man mekaniskt ska tänka och installera och montera DC-DC-ladden samt hur man ska tänka när man ställer in den, konfigurerar då, att man tunar in den. Och det är ju lite speciellt då, just när det handlar om smartgeneratorer. Euro 6 kom ju smartgeneratorn och den fladdrar ju sådant i laddningsspänning beroende på hur vi kör. Kör vi landsväg rakt upp och ner där vi tror kanske att generatorn laddar, vilket den inte gör då om det är en smartgenerator. Utan den går på laddning och laddar när vi motorbromsar och bromsar och så vidare. Kanske vid stadskörning, blandad körning. Där börjar den jobba med laddning. Landsvägskörning, nej, då bara, ja, då lägger den av. Då blir det ingen laddning. Så den är lite tokig så. Men med DC-DC-laddaren då så skickar jag med en lätt beskrivning steg för steg hur man bör tänka och så vidare. Och därför så har jag också fixat det här installationskittet. Och jag fick en fråga häromdagen. Jag tänkte jag skulle nämna det på en gång.
Vad är det för skillnad på en isolerad DC-DC-laddare och en oisolerad DC-DC-laddare? Det finns 2 olika i Victron-produktportföljen. Och de bitarna är ju, jag väljer en isolerad på grund av, och en isolerad, jag måste beskriva vad det är för någonting, de 2 olika skillnaderna. Jo, en isolerad, då har du alltså, på DC-DC-laddaren så har du input och du har output. Alltså input ifrån generatorn, startbatteriet, och output till vårt servicebatteri eller bodesbatteri då. Och på input på en isolerad DC-DC-laddare så har vi både en plus och en minus. Det vill säga vi behöver montera en minuskabel och en pluskabel på input. Och på output, där har vi också en plus och minus till servicebatteriet, bodesbatteriet då. Så det är både plus och minus in på input på DC-DC-laddaren, en isolerad alltså. Och output plus och minus ut till bodesbatteriet. Okej, det är en isolerad. Och en oisolerad har en gemensam minus. Och det funkar jättebra när det handlar om husbilen. För vi har ju samma, startbatteriet och bodesbatteriet har samma jord. Det som jag har märkt, och varför jag har valt att ta en isolerad, den är lite dyrare jämförbart med en oisolerad. Men det är att slippa spänningsfall, eventuella spänningsfall. Där har vi kallar det kommunikation, en rak ifrån minus till DC-DC-laddaren. Direkt kontakt. En rak plus in till DC-laddaren, direkt kontakt. Och samma sak utåt. Jag har testat lite och monterat DC-DC-laddare. Och jag har testat att ta via EBL:en till exempel. Och det har jag också fått fråga. Går det inte att ta plus och minus ifrån EBL:en då och driva? Ja, jag har upptäckt att Victrons DC-DC-laddare Orion TR behöver ha en så hög spänning som möjligt hela tiden för att jobba med. För att ge en bra output, en bra laddning. Och tar vi då ifrån EBL:en plus och minus, så har jag märkt att vi får en lägre spänning till DC-DC-laddaren. Jämförbart att jag drar direkt ifrån startbatteriet då. Så där har jag svarat då med rekommendation att ta direkt ifrån. Ja, det kanske är lite mer jobb bakom saker och ting, men det är värt besväret och mödan i slutändan. Så att det inte blir driftfel. Alltså det blir sämre prestanda för laddningen då. Och därför har jag valt då en isolerad. Och som sagt, vad jag märker ju nu, det kommer in mycket mejl angående just DC-DC-laddaren. Så jag förstår att ni håller på där ute och grejar. Och det är samma sak, jag har bokningar här nu med DC-DC-laddare. Ja, det är lite uppdatering, allt från stereo till mycket litiumbatterier. Jag vet inte, förra året var det mycket prat om litiumbatteriet, men i år tror jag att det blir bara en känsla jag har, att det blir en uppsving när det gäller litiumbatterier. Och det finns en uppsjö av litiumbatterier där ute. Och och det är ju prisskillnad med, självklart. Man behöver göra en research bara så att det är en bra produkt. Och speciellt eftermarknad med garantier och så vidare, eftersom det är en stor investering. Så många gånger så kanske man tittar på priset, men i långa loppet så kanske vi behöver support ifrån kanske någonting har gått sönder. Och har man köpt då kanske från Kina eller någonting, ja då är man helt lost. Och då blir ju investeringen dyrare, för då måste du ju köpa nytt då. Men det är bara en heads up när det gäller de där grejerna. Försöka göra en research så att det finns en eftermarknad också, så att det inte bara ett parti någon säljer med billigt då. Yes, så är det.
Så att i den här videon så tänkte jag ju bara, som jag sa, göra en liten, ja vad ska man säga, flagga lite för det som vi på Husbilsbloggen har satt upp då med installationskittet och den här med, ja, att man kan handla i ett och samma kolli så att säga, så man får hem det. Då slipper man hålla på och fixa och dona och beställa från olika platser för sin installation då. Och som sagt var, det som handlas från oss, jag supporterar ju vid egen installation. Så är det. Yes. Och det var väl lite det jag tänkte med just den här liven, att få ut informationen om det. Och som sagt var, i den här videon här nere så har ni produkterna taggade då, direkt till webbshoppen. Och är det så att ni behöver lite hjälp med eller funderingar, frågor, så ni är välkomna. Det är bara att mejla. Jag föredrar att ni mejlar istället för ringer. Ni får jättegärna ringa och om ni ringer så prata in meddelande. Så att ja, ni vet ju hur det är. Det är så mycket säljare och försäljare som ringer, så ser jag ett nummer liksom, ja, jag prioriterar inte det för jag har annat att göra liksom. Men har ni pratat in ett meddelande på telesvaret så kan jag förstå att det är någon som behöver hjälp då. Så då ringer jag upp. Så är det. Och skicka gärna ett mejl. Och jag sitter just nu och besvarar mejl här och, ja, och packar order. Det är en uppsving nu. Och jag vet ju hur det var förra året. Det är just nu som det börjar. Och det är jättekul som sagt var. Och det kommer ni kanske, ni som följer oss, kommer säkert att kunna märka det också. Att det kan bli lite tapp med. Men det är därför jag tänkte att jag skulle hålla den här spontanvideon. För när jag märker att nej men nu kan jag köra en video. Och då finns det ju liksom möjlighet, om ni ser att jag kör live, att gå in i liven. Annars så blir den här liven en video sen. Som ni kan använda kommentarsfälten och skriva och fråga, såklart. Absolut. Men jag tror att vi kör på det. Jag ser att ni har ju säkert som jag mycket att göra liksom. Och den här spontan-liven nu har jag sänt i, 12 minuter, 13 minuter. Och den biten är ju just att ja, ser ni att jag är live så det är bara att komma. Men jag har ju full förståelse, vi har ju fullt upp att göra. Allt möjligt att fixa med. Men jag önskar er en härlig fredag och jag önskar er också en trevlig helg som kommer. Och jag hoppas vi får känna av solen. Det är vi alla, ja vi väntar ju. Jag känner ju fort solen kommer så är vi ju som en disktrasa liksom. Att man bara suger åt sig. Och jag kan meddela att det börjar töa här i Dalarna och det är härligt att se marken igen istället för den vita hårda skaren som har varit en stund nu. Ta hand om varandra nu och som sagt var, har ni frågor, mejla, ring gärna, prata in meddelande så ringer jag upp. Okej? Kör försiktigt där ute, ta hand om er och ha en fortsatt trevlig dag. Hej då!